Tjena! Henrik Lönneve vet jag, kommer från Tele2 och är chef för produkt och affärsutveckling på privatsidan. Eh. Mobil data har varit en eh, otrolig utveckling för både konsumenterna och för oss som operatörer. Eh. Det har varit en marknad som varit hårt driven, dels av som sagt våra hastigheter som kommit upp i nätet. Vi presenterat just att hastigheten ökat med 10 000 gånger på 10 år. Men även att det har kommit helt nya typer av devices. vilket har möjliggjort ett helt nytt användare. Ta iPhone till exempel, som över en natt förvandlade hela smartphone-användandet från att vara varit någonting som kanske var nischprodukt. det var de som låg i framkant, men det var lite krångligt, till att över en natt bli en marknadsprodukt. Att kunderna har skrikit efter mobilt data eller man vill vara uppkopplad överallt har också gjort att vi som operatörer inte riktigt har behövt förstå oss på våra kunder. Vi har kunnat slänga ut en iPhone och ett fastprisabonnemang för 400 spänn i månaden och så kommer det sälja. Kunder som inte är nöjda, då löser vi det genom att vi, om de hotar att lämna oss, ger dem ett ännu bättre erbjudande. Vi sänker priset. Men vi har inte egentligen gett oss på att förstå varför de vill lämna och hur vi kan åtgärda det problemet. Så att en starkt konsumentdriven affär men vi som operatörer har inte riktigt varit där förstått hur vi skalar på den. Tittar vi på ett case där vi inte har varit fullt så duktiga skulle jag säga att om man tittar man på surfplattorna här, den gula linjen det är utvecklingen på surfplattor. Andel utav svenskarna som tillgång till en surfplatta. Det här är från den alldeles nya Svenskarna och internet 2014 här ska jag säga att det är ett område där vi som operatörer har fullständigt. Visst säljer operatörerna relativt hyggliga volymer av surfplattor, men det är framförallt någonting som var drivet av betalningsmodellen och subventioner, snarare än att kunderna har verkligen sett våra tjänster som, som anledning till det här. Tittar man på alla Ipads som är sålda i världen så är det 30-40% som lägger till, motsvarande nästan en lapp för att få möjligheten att stoppa i ett simkort. Däremot är det bara 10 av de som faktiskt använder med sitt simkort. Det kan ju inte tolkas som någonting att än misslyckande för oss som operatörer. Kunderna är helt enkelt inte beredda att betala 200 spänn i månaden eller vad vi försöker signa upp dem för. För det är, Man använder paddan framförallt i hemmet, man kan ha uppkopplad wifi. Man vill ha en, en mer flexibel lösning där man kan betala hur, efter sitt användare. Visst finns det ett, ett värde i att använda mobilanslutning utanför hemmet, uppenbarligen var det inte värd 200 spänn, eller man kunde lösa det som är enklare genom att dela ut anslutningen på sin mobiltelefon eller liknande. Och här tror jag att vi har mycket att göra. Det här är Internet of Things som pratade från Telenors sida, den händer ju även för privatkonsumenten. Vi flyttar från att vi faktiskt har en uppkopplad device som är vår telefon, till att vi vill ha flera enheter. Vi vill ha bredband i vår bil, vi vill ha överallt. Det här går att lösa genom att dela ut anslutningen i telefonen, men vi kan lösa det smidigare. På Tele2 så anar jag att de flesta har sett lite grann vad vi gick ut med förra veckan, där vi faktiskt försöker gå ut och göra ett statement på marknaden, försöka dra det här åt ett nytt håll, försöka skruva om just vad Mattias inne på också, att vi har mycket kunder som upplever att vi inte levererar vad de förväntar sig, och hur gör vi faktiskt för att komma till bukt med det här? Jag tror att vi som operatörer, vi som TEL 2 framförallt, ser att vi måste lämna en stor del av tolkningsutrymmet över till konsumenten. Tittar man på hastighet till exempel, om vi tittar på kartan från Dalarna. Ja, nej, lovar vi 50 megabit eller vi säger upp till 50 megabit och det är max 15 megabit. Det är klart att inte vi levererar en tjänst som är i enlighet med kundens förväntningar. Om man en lite större fråga så tror jag att om man skulle fråga kunderna så skulle det vara många som skulle tycka att 10 megabit är en helt okej okay hastighet. Det täcker mitt behov. Samtidigt finns det en hel del kunder som inte skulle vara nöjda med 10 megabit. Det finns en hel del kunder som inte skulle vara nöjda med 70 megabit. Och Det kan inte ligga i vårt tolkningsutrymme att avgöra för kunden vad som är en bra tjänst och inte. Utan vid olika tillfällen på olika platser så har man olika krav. När jag slår upp min 4G-router och sätter ut den i sommarstugan, jag har 40 megabit där, så är det helt fantastiskt. Det är magiskt. Däremot, hemma så har jag ett fiber med 100 megabit, vilket gör att mina krav där är högre. Därför tar vi som tele nu inför öppet köp, oavsett om du är privatkund eller företag, oavsett om du köpt via tele eller via någon av våra externa återförsäljare, så får kunden egentligen möjlighet att testa vår tjänst och se så att de är nöjda efter från sina förutsättningar. Vi kommer att bli bättre på att presentera våra kartor så att de ska bli mer rättvisande med verkligheten. Vi ska bli bättre på att sätta rätt förväntningar för kunden så att de kan förstå vad de kan förvänta sig. Men till syvende och sist så handlar det om mobila tjänster. Det kan finnas delar, till exempel kunden bor krångligt till eller det kan vara precis bakom ett berg. Det kan vara att de har Skyddsrum, som vi var inne på också. Om inte vi levererar en tjänst i förhållande till vad kunden förväntar sig, då kommer vi inte göra ett bra jobb. Det här gäller de första 30 dagarna. Har vi inte lyckats lösa problemet på de 30 dagarna så kommer det förmodligen inte bli så mycket bättre sen heller. Vad vi också gör är att vi slopar alla bindningstider. Vi säljer inga abonnemang längre på privatmarknaden med bindningstider. Det gör att en kund egentligen kan ta ett beslut baserat på den behov här och nu snarare än vad man tror om 12 månader eller 24 månader. Det gör att man inte längre behöver vara orolig. Om man ska, ska flytta, kommer jag ha täckning där? Ja, låt oss lösa det. Skulle vi mot förmodan inte ha täckning dit du flyttar så är det klart att inte vi ska fortsätta fakturera dig för, för en tjänst som du inte känner att du kan använda. Det här tror jag kommer att bli en av de största skillnaderna. Det är faktiskt jag som, som kund som sitter i, i förarsätet. När vi har pratat med våra kunder och, och frågat vad, hur man känner kring det här så är det just den här delen att jag som kund känner att det är jag som bestämmer det på mina villkor. Sitter jag i en bindningstid så blir det lätt att om jag ringer in och inte känner att min operatör lyssnar på mig så tolkar jag det som att de inte bryr sig för att jag ändå inte kan lämna. Om jag är fri att lämna så känner jag att operatören kommer att göra allt för att jag ska stanna kvar. Allt för att lösa mitt problem. Så jag tror att det här kommer göra en stor del i både vad vi faktiskt får för inställning till att lösa alla problem och vad kunden uppfattar. Och sen om man återgår till, till surfplattaexemplet. Här försöker vi göra, också bli bättre och mer flexibla, Försöka förstå bättre vad våra kunders faktiska behov är. Vad kunders faktiska behov är inte att köpa ytterligare ett abonnemang. På våra kunders behov är inte att få ytterligare en faktura, utan det är faktiskt att jag vill ha en, en dataanslutning på mina villkor. Därför introducerar vi för alla till 2 kunder ett, ett gratis SIM-kort, som du kan stoppa i din padda eller din andra enhet. Och Sen så laddar du på data på den, mer eller mindre som ett pre Den här datan har du kvar tills du har förbrukat den. Säg så att, så att jag köper 10 GB och lägger på min, min padda så kan jag ha kvar det där i ett år eller två år om jag inte använder det så mycket. Kanske bara använder det någon timme här och där utanför hemmet. Däremot är jag på väg upp till fjällen och lämnar den till ungarna i baksätet så är den förmodligen slut innan Gävle. Men då blir det på kundens, kundens, eh, på kundens villkor. Är det är kunden som styr sin förbrukning. Vi levererar en tjänst för att, för att fylla kundens behov. Det här är egentligen det som vi, eh, apropå att man aldrig ska lita på ett företag som eh, <laughs> Vill göra allt för nöjda kunder. Men eh, jag tror att hela, hela telekombranschen behöver faktiskt skifta fokus och sätta kunden i, i fokus. Vi har varit väldigt fokuserade, jag tror också drivet utav att vi har haft extrem tillväxt i våra, våra hastigheter, i våra datatjänster. Vilket gör att vi har lätt fokuserat på, nu har vi 100 megabit här. Och sen så har vi försökt skruva ner förväntningarna och säga att ja, du kan förvänta dig mellan 20 och 40. Låt oss vara mer transparenta, låt oss göra det mer på kundens villkor, så kommer det bli en bättre service. Det var allt från mig.